I dagens ordlista har boken fem fantastiskt vackra ätbara blommor. Som de flesta finns nog även hos dig. Att frysa in i istärningar att ha i sommarens saft. Nummer ett är den här. Blåklocka såklart. Den är ätbar och den är supervacker att ha i en istärning. Nummer två, kanske många redan har testat, panser. Det går ju självklart att använda om man har odlat dem själv. Liksom nummer tre, rosor, för de är också sådär som kan vara besprutade annars. Egenodlade eller egensamlade rosor är toppen att frysa in i iskuber. Nummer fyra, växer vilt nästan överallt, rödklöver. Och nummer fem, sista, kryddsalvia. Här är alltså fem superbra, vackra, goda, ätbara växter som du kan frysa in i sommarens iskuber till din saft. Klicka jättegärna i gilla om du tyckte det här gav dig bra inspiration.